Jag måste egentligen typ cykla nu, men jag ska bara slänga i mig lite frukost snabbt. Det där gick så sjukt snabbt. Jag hann gå in, sätta mig ner i en sekund. Sen så fick jag komma in och ta blodprovet och det går jättesnabbt. Så jag är liksom fortfarande så här anförd efter att jag har cyklat. Men nu ska jag cykla hem igen. Jag ska faktiskt direkt hoppa i min andra outfit för dagen. Jag tog bara på mig den här tjocktröjan och jeansen nu när jag skulle cykla, för att nu är klockan 20:09 och det brukar ju ändå vara ganska kallt liksom på morgnarna. Det är 15 grader nu, vilket jag inte riktigt tror på, för det var fan rätt varmt. Men jag kände ändå att det var lite kallt nu så här på morgonen, har på sig liksom typ shorts. Men jag känner nu att nu kommer värmen. Det är så sjukt varmt. Jag ska ta av den här nu direkt, för att jag har tagit på mig brun utan sol och sån här tejp är fan mästare på att ta bort det. Det har redan gått bort lite. Men jag vill liksom inte bli jättefläckig. Nej, jag väntar med skjortan. Jag är jättesvettig. Jag tar på mig efter jag har sminkat mig. Just nu är jag inne i en sån här period där jag liksom så här håller på att testa lite olika kombinationer när det kommer till sminket. För att jag ska ju gifta mig snart. Vet fortfarande inte när. Idag så testar jag... Eller ja, först tog jag Elfs sån här Hydro Grip Primer. För nu börjar det ju bli väldigt varmt. Och alltså, sminket håller ju typ aldrig på sommaren. Det är helt värdelöst att sminka sig när det är varmt och svettigt. Så jag vill testa ut lite olika grejer och se vad som liksom funkar bäst. Så den, och sen körde jag Elf Halo Glow. Jag tyckte typ det var... Jag tänkte egentligen bara använda den här, men jag tyckte typ det var lite så här... Lite för lite täckning, så jag tog lite av L'Oreal's True... Match Serum Foundation. Det är den här foundationen jag har tänkt att jag ska ha när jag gifter mig. Att jag tycker att den ser så himla fin ut på huden. Så jag vill liksom inte ha något så här fulltäckande. Utan ja, men jag vill typ så här sminka mig som jag brukar göra. Basprodukterna är de grejerna som man behöver testa ut innan. Och lite se vad som fungerar bäst och så. För alltså ögonsminket brukar ju inte ha så här några större problem med att det inte håller. Jag har ju ganska mycket nya produkter nu från Elf som jag har köpt. Massa krämprodukter som jag vill testa och se om jag kanske vill använda dem. Jag kände att jag behövde prata med er om de här. För att de här är väldigt konstiga. Det här är Evs, vad heter de? Glossy Lipstain. Det står fan inte någonstans. Och det är då ett lipstain, fast det är typ lite som ett läppglans. Första gången jag testade de här på läpparna. Alltså jag var verkligen jättekonstigt. Jättekonstig formula. Jag tänker att jag ska ta den ljusaste idag. Som heter... Nej, det är nog inte den. Ja. Mm. Pinkies Up. Och det är liksom... Ja, alltså jag vet inte. Man bara lägger på det så här, så är det liksom... Känns det lite som ett... Alltså så här jättematt liquid lipstick. Men sen så typ... Är det som att det är någon jävla grej som typ exploderar. Alltså blir den typ helt så här mjuk och... Som ett läppglans. Så det ändrar typ sig på läpparna. Men jag har inte så här hunnit testa liksom... Nu fick jag skit här. Alltså typ hållbarheten och så här. Det här är dagens sminklook. Det är typ något sånt här jag tänkte mig när jag gifter mig. Bara att jag kanske inte vill ha så här mycket glitter på ögonlocken. Utan mer typ skimmer istället för glitter. Jag ska visa er dagens outfit förresten. Alltså jag älskar ju den här sparkdräkten. Jag köpte den här förra året på H&M. Sen den här rosa skjortan som jag köpte på Selfie. Birkenstock som jag älskar. Nu ska jag till ICA hämta ett paket. Jag har ett klagomål på min concealer redan nu. Den är väldigt så här fulltäckande liksom. Så när man har på sig solglasögon så ni ser, alltså det försvinner så här. Och det går liksom inte, det går liksom inte att ta fingret så här och liksom försöka blanda in det så att det ser snyggt ut, utan det blir bara värre. Och jag hatar produkter som gör så. Så det är lite produkter för att kunna
bleka mitt hår. Jag sa ju att jag skulle ljusa upp mitt hår och sen så sa jag att jag inte skulle göra det för jag ångrar mig. Men nu har jag kommit tillbaka till att jag ska göra det. Ni kan vara lugna. Jag lovar, jag ska göra en hel video där jag fixar håret och ni ska få vara med på alla steg. Det kan bli bra, men det kan också gå rent åt helvete. Det vet man inte innan. Alltså eftersom vi har varit lite sjuka och sånt här nu de senaste 2 veckorna så känner jag att jag behöver göra en liten så här, gud vad det är mörkt, lite så här reset. Jag ska byta lakan och fixa här inne för att, alltså det är så äckligt när det typ så här, det känns som det ligger kvar typ så här sjukdom i sängen och jag vill ha bort det nu. Alltid när jag öppnar någon form av typ garderob och sånt här så ska det springas in och lägga sig en katt där. Och båda två vet om att de absolut inte får. Siri, nu får du gå ut. Nej, gå inte in där. Nu tar jag dig. Så. Du får ligga här istället. Ja, där kan du ligga. Där kan ju du ligga och sova. Åh, vad skönt. Så fort jag visar det här lakanet som jag har på nu med blommorna så får jag alltid så många frågor om var det är köpt. Och alltså det här svettet är så gammalt. Jag tog faktiskt det hemifrån från mina föräldrar. För innan jag flyttade ihop med Sebbe så hade han så här inga byten typ till lakan på sin säng. Och jag, alltså jag måste byta lakan en gång i veckan. Annars mår jag dåligt. Och mina föräldrar gjorde en sån här rensning där de rensade ut alla sängkläder som de inte vill ha. Och då tog jag dem och tog dem till Sebbe så att vi kunde ha dem hemma hos honom. Och alltså de här sängkläderna kommer jag ju liksom ihåg från när jag var liten, ett litet barn. Så de är ju, ja, de är ju minst 30 år gamla liksom. Jag kan tyvärr inte svara på var de är köpta, jag vet inte var de är köpta ens. Men jag har sett det här mönstret på lakan och sånt här när jag har varit på second hand. Så det är verkligen tips. Håll kolla. Man kan hitta jättemycket sånt. Jag hittade ju andra delen till det här fina blommiga sängkläderna från Ikea som jag hade liksom en uppsättning av. Och så ville jag ju ha 2 så att vi kan använda det. Och jag hade ju sån tur. Jag hittade ju en alltså i originalförpackning som inte ens var öppnad. Alltså de här är så himla mjuka och sköna också. För de är ju så sjukt slitna att använda. Och när man har använt sängkläder alltså i flera år och de har tvättat så himla mycket så blir de ju så himla mjuka och sköna. Alltså de är ju verkligen alltså så sköna att sova i. Jag tänkte bara att jag skulle göra en liten typ snabb uppdatering med hur det går med min medicinering. För nu har jag inte vloggat på 2 veckor. Men senast jag vet inte helt om jag har nämnt detta eller inte. Jag är helt så här borta med när fan har jag vloggat och när jag inte. Och vad har jag skrivit på Instagram och vad jag, ja, alltså, noll koll från min sida. Jag hade ju problemet med att mitt recept inte blev skrivet. Jag var utan medicin i 6 dagar. Sen så blev det liksom väldigt konstigt därefter. Jag har varit sjuk. Jag har haft mens. Jag känner att jag kan typ inte så här göra någon utvärdering. På grund av de grejerna. Plus att jag valde en annan sort. Innan har jag haft metylfenidate sandos. Eller vad fan den heter. Sen då förra gången när jag väl fick mitt recept så valde jag Concerta. Så där är också nytt och jag vet att det ska vara typ samma sak. Det är samma verksamma innehåll. Men alltså jag har själv upplevt när det så här ska vara samma. Och det inte alls fungerar samma i min kropp. Så som det är just nu. Alltså jag känner ingen effekt av medicinen. Alltså inte överhuvudtaget. Jag har ju varit sjuk. Jag har haft mens. Har mens. Alltså så här, ni vet. Där i slutet när man inte riktigt vet. Mens kan påverka väldigt mycket. Jag vet att det är många
som upplever att deras symptom blir väldigt mycket värre när de har mens, och att de upplever att medicinen inte alls fungerar när man har mens. Så om det är det som har hänt eller vad som pågår, jag vet inte, men just nu så känner jag liksom så här, absolut ingen effekt av medicinen. Eller om det är för att jag valde konserter, och konserter kanske inte alls fungerar likadant på mig som den andra gör. Och ja, jag vet inte. En sak som jag har valt att göra i alla fall, för att jag vill typ testa hur jag kan fokusera med medicinen, för jag kan inte riktigt testa det nu, för nu gör jag inte riktigt så här saker som jag så här tycker är astråkigt, och det är ju det jag har svårast att koncentrera mig på, till exempel att plugga. Jag ska börja läsa en kurs. Det är en kurs jag har påbörjat innan men aldrig slutförde, så jag har liksom så här böcker hemma redan, så jag behöver inte köpa någonting. Så jag ska påbörja den. Det är liksom helt på distans hemma. Jag kommer läsa den på 50% bara för att jag så här vill testa och se hur det känns för mig. Nu ska jag vara lite wild and crazy. Nej, men jag köpte ju hårfärg, eller blekning och hårfärg. Och jag vet ju liksom vad jag vill uppnå. Jag vill lite så här kolla hur blekningen reagerar med mitt hår och hur den här toningen fungerar. För att det ser lite konstigt ut. Jag googlade ju så här swatches bara för jag ville se hur det ser ut. Men när jag fick dem här så är den här liksom lila. Jag vet inte om det är att den ska bli den här färgen, eller om det bara är att den liksom är lila för att neutralisera. Den här ser liksom helt okej ut, men det här ser ju liksom läskigt ut. Alltså jag ska vara ärlig, jag är livrädd för det här. För att nu har jag ju liksom låtit hela min naturliga hårfärg växa ut, och det har tagit jättelång tid. Jag är väldigt rädd för att så här färga mitt hår. Alltså jag har inte varit det innan, för jag bara tänkte att det är bara hår. Men jag tänker typ inte så länge. Och jag är rädd att förstöra håret. Så jag vill se, som sagt, hur allting reagerar med varandra. Jag behöver ju liksom prova av mitt hår då. Och jag ska ta från något ställe där det kanske inte märks så mycket att jag klipper av. Alltså det här var jättemycket hår, men... Oh my god, alltså vad gör jag? Jag är helt sjuk i huvudet ibland. Det här var jättemycket hår, så här mycket jag kanske inte behöver ta. Då har vi två råttsvansar här som jag liksom kan experimentera på. Det känns som jag så här, det här kommer jag ångra. Det kommer säkert så här växa ut jättekonstigt, och så kommer det synas och se jätteroligt ut. Och jag skulle kanske ta det lite längre ner, för om jag typ sätter upp håret så här som jag ibland gör, så kommer det här ju synas. En av mina största problem här i livet är att jag tänker aldrig efter innan jag gör någonting. Jag ska blanda blekningen. Jag behöver ju liksom inte så himla mycket, för att jag ska bara bleka de här råttsvansarna. Don't do this at home, kids. Det var, gud vad det luktar. Det var väldigt tjock väteperoxid. Alltså det är nästan som en kräm typ. Men det är ändå nice, för då blir liksom blekningen, alltså tjock, men lite lättare att hantera. Så ska jag bara stänga igen det här lilla paketet. Så tänker jag att jag sätter ett alarm på 30 minuter för att se hur det ser ut efter 30 minuter. Om det liksom är lagom för att ljusa upp mitt hår, eller om det liksom behövs mer. Det har gått 40 minuter nu och håret ser ut så här. Det är fortfarande, alltså, ganska mörkt. Men jag tror också en stor anledning till att det också är lite mörkare på vissa ställen är för att jag kanske inte la ut så bra överallt. Men jag låter det ligga på lite till. Jag tänker att ta 10 minuter till, så är det 60 minuter, och sen är den liksom inte långt och hård längre. Kära vänner, nu så ska jag skölja av håret i disken typ. Nu kan man ju även så här kolla liksom kvaliteten på håret. Jag använder takplåtspapper. Jag tänker att jag ska lägga ut allting här så att det är lättare att måla på resten av färgen. Alltså det har ju ändå så här blekt ganska jämnt. Det är liksom, det är inte jättemycket ljusare här uppe än vad det är nere. Alltså det är helt klart väldigt orange. Jag trodde faktiskt att det skulle lyftas mer, eftersom, ja men, det är min naturliga hårfärg. Det brukar ändå vara lättare att ljusa upp liksom. Jag tänker ta av den här som liksom ska vara rosa typ. 10, 6. Och så lite av väteperoxiden. Så ska jag testa denna, ni ser färgen här. 10, 18.
Sen så ska jag ju testa att ta av båda. Tror att det kanske kan, det är en ganska bra färg ändå. Du. Så där har vi 10 6, 10 18 tror jag den hette, och sen här har vi en blandning av båda. Så får vi se hur det blir. Jag har tvättat av alla hårbitar nu och förnat. Den som var mest effektiv på att neutralisera var den som liksom såg rosa lilla ut. Och den gav lite så här typ rosa tint till håret. Alltså det ser inte dåligt ut. Den som var mer grå, den gjorde typ inte någonting för håret. Jag tror att håret måste vara ljusare för att den liksom ska kunna fungera. Typ om man redan har så här lite vitt blont hår, så tror jag nog den är effektiv och man får nog en grå nyans på håret, men det här är för mörkt. Men sen så har vi den här lilla biten som är alltså en blandning av båda, och den blir faktiskt ganska bra. Den neutraliserade ganska bra, men den blir heller inte lika rosa som den när jag bara använde den rosa. Jag tror att håret kommer bli lite ljusare när jag gör det på mig själv, eftersom jag kommer ta mindre sektioner och vara mer noga. Så verkligen alla hårstrån liksom blir täckta av blekningen. Nu var jag lite slarvig, men jag vet inte. Eller om jag ska avvakta och i så fall köpa någon mörkare nyans på alltså de här neutraliseringsgrejerna. Det jag vill är att jag vill göra massa slingor i håret så håret ljusas upp. Men jag vill att slingorna ska vara väldigt kalla. Jag vill ha väldigt kall hårfärg. Mitt hår är ganska varmt just nu. Och jag tycker inte jag klär i en varm nyans på mitt hår. Men håret känns i alla fall ändå bra. Alltså det gick inte av någonting direkt. Och det känns inte särskilt slitet. Så jag är liksom inte rädd för att jag ska skada mitt hår särskilt mycket. Alltså självklart kommer det bli skadat. För det blir det ju när man bleker. Men det känns liksom inte som att, alltså det känns inte försvagat så, utan jag tror nog håret kommer klara av det bra. Och det kändes heller inte särskilt svagt när det var blött, för då tror jag också lite i det för att kolla. Vad tror ni? Det kanske heller inte så här, alltså när det blandas med det mörka så kanske man inte upplever det som så himla, alltså det kanske ser kallare ut med kontrasterna till det mörka liksom. Är det där snyggt? Är det fint? Ska jag köra på det? Ni får jättegärna skriva i kommentarerna, för ja, jag känner att jag får sugen på den här karamellen faktiskt. Vi glömde ju köpa krokar när vi köpte allt annat här till gardinerna. Men sen har jag äntligen köpt 2 paket nu så att jag kan hänga upp gardinerna. Och så får din underskrift här. Ja. Och din blivande make, halvsyskon. Hälsyskon, stod det faktiskt. Ja, hälsyskon, halvsyskon. Har tidigare ingått äktenskap och låtit registrera partnerskap. Nej, det är då din blivande make säkert med varandra rätt upp och nedstegen med led. Nedstigande. Nej, jag tycker ju det är värre på det hållet, men jag ska vara helt värre. Eller är det lika illa på det hållet också, men... Vi måste bara köpa ett frimärke också så vi kan skicka iväg det. Nu har vi köpt frimärket. Så nu ska den bra pussas.
Alltså jag känner mig så konstig idag. Åh, igår så började jag på den här nya dosen som jag skulle göra med ADHD-medicinen. Jag skulle ju göra ett tillägg på 18 milligram vid 11 tiden. Så jag gjorde det igår. Som jag sagt innan så kände jag, alltså jag har inte känt någon effekt av 36 milligrammen som jag tar på morgonen. Och jag har haft lite så här funderingar på men varför kan det vara så. Och nu när jag liksom har tagit de här 18 milligram, för att det kände jag direkt, så börjar jag typ fundera på om det är liksom själva märket som inte fungerar för mig. För när jag tar de här 18 så har jag märkt det direkt. Jag märker direkt när det kickar igång. Igår så kände jag direkt när det liksom började verka. Dock igår, alltså jag fick sån sjuk huvudvärk. Alltså ja, det var hemskt. Jag blev även väldigt illamående. Men jag tog huvudvärkstablett. Och sen vid 19-tiden, då var jag och Sebbe på gymmet. Då kände jag liksom inte av det mer. Då var jag inte särskilt illamående mer. Och jag hade inte ont i huvudet mer. Dock så har jag inte sovit någonting i natt. Jag har liksom så här kanske somnat till i 15 minuter. Och sen så har jag vaknat igen. För att jag, alltså jag har varit så extremt trött. Jag är fortfarande jättetrött. Jag har känt det, jag har velat sova, jag har varit jättetrött och liksom velat somna, men jag har inte kunnat somna. Sköterskan sa ju det att man kan ju göra så, men det finns en risk att när man tar det senare under dagen liksom, så kan man inte somna sen på kvällen. Vi får se hur det är idag, för jag har gjort tillägget idag också, 18 milligram. Jag har inte fått huvudvärk idag och jag har heller inte mått illa idag, men jag känner liksom av effekten. Men sen, alltså idag jag är ganska så här, jag vet inte, jag är ganska nere. Det var ju igår också. Alltså jag tror inte det är liksom medicinen så, utan jag tror nog mest det bara är liksom hur mitt mående är just nu. Jag är lite off. Jag är ganska stressad över jättemycket saker och ja, nu måste jag fan städa. Jag måste få det gjort idag. Oj, vad mycket grejer här låg. Jag har fan glömt bort hur man gör det här. Ew. Jag offrar min tandborste. Får använda det till det här. Åh, gud vad gott det luktar. Jag har lite... Ja, usch, det luktar jätteäckligt, ja. Nu har jag fått igång robotdammsugaren i alla fall. Det är lite extra skitigt nu, för ingen av oss har städat och sånt här när vi har varit sjuka. Jag tog även och gick liksom med den andra dammsugaren manuellt och dammsug innan robotdammsugaren, så för att få upp det värsta liksom. Jag behöver laga maten. Vi har ingenting hemma typ, men jag ska åka och handla ikväll. Men vi behöver kvällsmat idag. Normalt sett så tar det runt 5-8 minuter att köra till Maxi, beroende på trafik. Idag tog det 35 minuter för mig och jag fick ta världens omväg, för att vägen var lite avstängd. Nu tänker jag att jag tänker inte köra den vägen igen, för att alltså jag ser att det är lika mycket kö tillbaks. Så jag tänker att jag får köra en jävla omväg utom fucking Mariastaden. Men det är liksom, alltså, där är lite så här. Jag vet inte, där, alltså där vi bor, där är så här. Det är inte så lätt att komma ut därifrån. Så nu måste jag köra en jätteomväg. Men det kommer att gå snabbare än att stå i de här köerna. Och jag har köpt glass också, så jag behöver liksom köra hem ganska snabbt. Alltså jag hatar mitt liv just nu.
Nu är jag på samma ställe som vi bodde på innan, precis typ utanför lägenheterna där vi bodde för. Hela jävla Mariastaden är avstängt. Det är jävla tur att vi inte bor här nu mer, för att man har typ inte kommit ut med bilen från lägenheterna. Men ja, man kan inte köra denna vägen heller, för den är också avstängd. Alltså, förlåt Helsingborgs kommun, men hur kan man lägga två vägarbeten på, alltså, på ställe? Alltså man kommer ju inte någonstans. Jag blev helt jävla galen. Det var inte konstigt att det var så jävla mycket köer, för ingen kan ju köra någonstans, för alla vägar är avstängda. Jag vill typ köra över åkern. Åh, kuken! Jag som har glass i bilen också. Den kommer ju vara flytande när jag är hemma. Så nu måste jag köra tillbaks till Maxi. I princip. Hela jävla vägen igen. Och ja. Gud vad kul. Har varit någon omvändelseväg till centrum genom stationen typ, men den var stängd nu. Jag antar väl att de kanske har stängt den nu på kvällen kanske. Jag vet inte fan. Eller jag kan köra där kanske. Om jag kör in i detta bostadsområdet förresten. Alltså den här shoppingturen till Maxi. Alltså den har tagit så lång tid. Jag har snart varit borta i typ 2,5 timmar. Jag som skulle iväg lite snabbt och smidigt och sådär. Men det här går. Det här blir skitbra. Varför stod inte skylten där innan? Så att jag liksom inte behövde köra runt hela jävla stället. Vem har satt ut skyltarna? De som har satt ut de här skyltarna. Jag ska leta upp den. Oof, här finns ett hemmakväll nu. Varför fanns inte det när vi bodde här? Det kanske är tur. Om man tänker så. Men den lava smält. Varför? Ja, men jag har typ 40 minuter att köra hem. Nu ska ni få en haul. Vi börjar snabbt med det frysta. Nu är det ju lite glassäsong, så jag köpte så här blandade glassar. Sen så köpte jag en sån här glass från Lohilo. Chocolate brownie. Alltså jag ville testa dem här så länge, för det är så många som säger att de är goda. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle äta den här ikväll. Just det, det var extra pris på Ben & Jerry's också. Alltså, jag köpte alldeles för mycket glass, jag gjorde det. Sunday Oh My Banoffee Pie. Jag köpte lite läsk, för det var 3 för 50. Alltså jag handlade för så mycket pengar. Men jag har typ inte köpt någon mat. Alltså, verkligen så här, alltså, jag har typ inte köpt någonting av värde. Det är bara typ skit. Snacks och skit. I princip. Och ändå blir det jättedyrt. Men det är alltid då det blir som dyrast. Tortillabröd. Toast. En prästost. I mat. Ketchup. Rökt skinka. Chiliolja. Champinjoner. Tilda ska komma hit på lördag. Och vi ska ha vinkväll. Så jag köpte lite grejer till det. Hon sa till mig att jag skulle köpa blåmögelost. Och alltså, jag stod och tittade på ost så länge, för jag kunde typ inte välja och jag visste inte riktigt vilken som var bra. Och alltså de hade väldigt mycket så här, alltså blåmögelost, fast det var som brieost, och jag tror inte det är det hon har tänkt sig. Men jag hittade den här. Sen så köpte jag även en brie, för jag älskar brieost. Och sen så köpte jag också en mozzarella, för jag tänkte det kan vara gott. Jag köpte även grekisk olivmix i örter. Jag hoppas de är goda. Sen så köpte jag även en liten melon. Snowball. Jag köpte även chips. Lantchips. Gräddfil lök. Och sen chili habanero. Alltså jag älskar ju sådana här chips som är så här typ inte räfflade, utan mer så här hårda och alltså typ skurna potatisbitar. Men Sebbe hatar det, så jag passar på när han inte ska äta av dem. Sen så hade de Estrella sour cream and lime. Aj. Låter jättekonstigt. Men jag vet att Sebbe vill testa och jag vill också testa, så jag köpte dem. Sen så köpte jag ostbågar till Sebbe. Alltså det ser ut som vi ska ha alltså något kalas med mängden snacks. Och vi har redan alltså 3 påsar i skåpet med snacks från förra veckan som vi inte har ätit upp. En stor tacosås, kvarg, vaniljsmak och 2 stycken i-kaffe. Alltså,
det är ju äggbrist. Och alltså det var inte ett endaste litet ägg på Ica. Och jag äter ju ägg till lunch. Och jag hade tänkt att jag skulle göra det nästa vecka också. Det är det jag hade liksom planerat. Men det var ju ingen, så jag vet inte riktigt vad jag ska äta lunch nästa vecka. Jag kan inte stå i mataffären och liksom bara komma på spontant vad jag ska ha till lunch. Då hade jag varit på Ica Maxi fram tills de stängde. Så jag bara sket i det och försöka improvisera någonting. Alltså innan jag körde den där omvägen utom Mariastaden så gick jag in på Trafikverket. Och gick in på den här kartan på alla vägar där de ska komma upp problem på vägarna. Typ om det är vägarbete eller om det är avstängt och sådana här grejer. Det kommer inte upp någonting, alltså inte på den endaste väg. Det kommer inte upp det stora vägarbetet som jag stod i kö till. Det kommer inte upp vägarbetet som är här borta, så att vi inte kan köra ut där. Det kommer inte upp vägarbetet där borta, inte det där borta. Alltså det är verkligen så här vägarbete runt hela där vi bor. Men jag kommer hem. Jag ska ta provsmaka denna. Hur öppnar man? Och det var chocolate brownie. Jag tyckte typ det, eller alltså jag typ var sugen på att testa den karamell popcorn, för den lät också, god. Men sen så, jag älskar så här choklad brownie glass. Den är lite smält. Men den var ju ändå god. Alltså god chokladsmak. Och man känner lite så brownie smak också. Tummen upp. Jag har en ny mousse som jag tänkte testa. Jag glömde ju köpa lite saker när jag var och handlade på Maxi. Så jag ska till Ica inhandla det. Jag ska även hämta ett paket. För att jag beställde ju lite nya toningar så att jag kan neutralisera håret. Jag kan visa lite snabbt bara det jag köpte. Jag köpte en till en liters flaska med väteperoxid. För jag blev lite orolig över att den andra kanske skulle ta slut. Sen så köpte jag tre stycken. Blonda Professionals Express Blonde Toner. Två stycken av färgerna 81 och sen en av färgen 19. Jag måste ta och börja fixa mig nu. Min outfit är inspirerad av en bild jag såg på Instagram. Vem var det som la upp det? Det var Sabina som hade jeanskjol, men jag tror hon hade en V
vit tröja, men jag har typ ingen vit tröja, så jag tog en vit blus istället. Men så här härligt och somrigt, alltså jag älskar jeanskjol. Och som vanligt är det typ inte lönt att fråga mig vad mina kläder är från, för antingen så är de jättegamla, eller så är de köpta second hand. Skjortan köpte jag dock nytt på H&M, men det var på så här rea, så jag tror inte den finns längre. Så himla söt. Kolla här på ostbrickan, ser inte det här skitgott ut. Och så där är typ allt jag älskar. Ost, kex, oliver. Jag ska stänga. Alltså jag har sån sjuk huvudvärk. Det känns typ redan som att jag är så här super duper duper bakis. Inte jättenice. Och så kommer jag på att vi har absolut ingen som helst vätskeersättning. För jag tycker ändå om att liksom dricka ett helt glas med det. Men jag tänker att jag dricker lite. Jag dricker massa vatten. Sen dricker jag lite Coca-Cola, som man fryser lite socker och sånt också. Oj vad duktig du är, Siri. Jag ska vara duktig och bära tillbaka alla grejerna här utifrån och inte bara lämna dem på bordet. Överfaller de här jätteäckliga. Alltså, jag tvingade till att äta de här OLVs cheeseballs, cheddar och syrlig päronslash. Alltså köp inte den här, för alltså det här var fan inte gott. Jag började se på en ny serie igår på Netflix. Made heter den. Så jag tänkte jag ska fortsätta se på den. Men jag tänker att det får vara allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tittat om den. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.